Argumenterande text. En argumenterande text är en text där du uttrycker dina åsikter, det vill säga det du tycker och står för. Du försöker övertala andra att tycka som du. En argumenterande text kan till exempel vara en insändare i en tidning eller ett svar på en insändare. När du ska uttrycka dina åsikter kan du exempelvis använda dig av dessa fraser. Jag tycker att. Jag tycker att undervisningen kan förbättras. Jag tycker att rökning bör förbjudas. Jag tycker att kollektivtrafiken fungerar utmärkt. Jag anser att. Jag anser att alla borde ta ansvar för sitt skräp. Jag anser att vi borde cykla mer istället för att köra bil. Jag anser att vi borde tänka mer på våra medmänniskor. Min åsikt är att. Min åsikt är att politiker gör så gott de kan. Min åsikt är att skatten borde höjas. Min åsikt är att hyrorna borde sänkas. Min uppfattning är att. Min uppfattning är att alla vill jobba kortare dagar. Min uppfattning är att antalet bilar har fördubblats senaste året. Min uppfattning är att det är varmare nu för tiden. Det är nödvändigt att. Det är nödvändigt att köpa in fler böcker. Det är nödvändigt att sätta in fler bussar in till centrum. Det är nödvändigt att spara in på kostnaderna. Jag är övertygad om att. Jag är övertygad om att allt kommer att bli bättre. Jag är övertygad om att vi hittar en lösning. Jag är övertygad om att det blir bra. Jag är säker på att. Jag är säker på att alla vill betala för att vi ska ha en ren stad. Jag är säker på att de vill samarbeta när det gäller en bättre miljö. Jag är säker på att vi lyckas om vi hjälps åt. När du radar upp dina argument kan du exempelvis använda dig av dessa fraser. För det första, för det andra, för det tredje, först och främst, dessutom, till sist, sist men inte minst, slutligen, sammanfattningsvis. Till exempel om kollektivtrafiken har skurits ner av ekonomiska skäl så kan du skriva: för det första är det svårt för folk att ta sig till jobbet. För det andra är det proppfullt på bussarna nu när de bara går en gång i timmen. För det tredje är det mycket sämre för miljön när fler väljer att istället ta bilen till jobbet. Dessutom sker fler olyckor när folk åker till jobbet i bil jämfört med när de tar bussen. De blir också mer stressade. Sammanfattningsvis tycker jag att ni ska spara in på något annat område än kollektivtrafiken.
När du argumenterar kan du använda dig av särskilda ord. Väldigt, rejält, viktigt, otroligt, verkligen, faktiskt, självklart, nämligen, definitivt, absolut, absolut inte. Till exempel väldigt. Det är väldigt viktigt att alla bidrar till att samhället fungerar. Att alla hjälps åt är väldigt betydelsefullt. Rejält. Om vi tar tag i detta nu kommer det att ge oss en rejäl belöning. Det är ett rejält lyft för vår kommun. Otroligt. Det är otroligt värdefullt för barn att få komma ut i naturen. Att visa att alla är lika värda är otroligt viktigt i dagens Sverige. Verkligen. Det är verkligen viktigt att vi samarbetar. Att vi sparar pengar nu är verkligen nödvändigt. Faktiskt. Det är faktiskt bäst om alla börjar äta nyttigare. Att alla börjar röra sig mer är faktiskt den bästa lösningen. Självklart. Att renovera skolan är självklart något av det viktigaste. Det är självklart att vi måste göra något åt detta. Nämligen. Det är nämligen ont om tid att reparera skadorna. Kommunen har nämligen redan fattat beslut om bostäderna. Definitivt. Det är definitivt bättre att vi börjar nu än att vi skjuter upp det till nästa månad. Att vi skyndar oss är definitivt det bästa. Absolut. Ungdomarna är det absolut första vi ska tänka på. Att hjälpa de äldre är absolut det viktigaste. Absolut inte. Det är absolut inte nödvändigt att stänga ner fabriken direkt. Att vi ska sälja allt är absolut inte det jag menar. När du uttrycker åsikter är det bra att variera dina verb så att de ibland står i aktiv form och ibland i passiv form. Aktiv form. Jag anser att man bör bygga fler bostäder. Passiv form. Jag anser att fler bostäder bör byggas. Aktiv form. Jag anser att vi behöver skapa fler träningsmöjligheter. Passiv form. Jag anser att fler träningsmöjligheter bör skapas. Lycka till med din argumenterande text.